Ja, du kommer ihåg det. Tack vare dig. Du blandar gärna för som vi gör epoxin. Du är en bra lyssnare. Nu gjorde jag lite mörkare hjärta för att jag ville skapa som du. Jättebra. När vi gjorde epoxin.
här du solar. Just det. Konstigt, häller vi vatten på honom. Okej. Åh, vad gör ni? Ja. Vem ligger där och solar? Vem ligger här och solar? Per, vem ligger där och solar? Jesper. Ja. Per, vad gör du? Så ni inte får plommon i huvudet. Ja. De som vill ha plommon i huvudet kommer hit. Nej. Nej. Jag får ta en. Jag får ta en. Det är till en gren nu här också.